Linköping. Mm. Var är vi nu? Nu har vi kommit till Bamboo Bar eller något sånt där. Mitt i hotellet då. Ja, i mitten gården eller vad ska jag säga. Uh-huh. Vad har du tagit mig nu då? Nu har vi hamnat på Coconut Bar. Vi tog lite dessert där ute så nu tänkte vi ta någon form av drink här inne. Hur känns det, gumma? Ja. Tycker du bandet sköter sig? Det här kan man ju vänja sig vid. Vad är det du bjuder på? Ja, jag vet inte. Jag läser menyn så bra, men kinnen och drink är kokosnöt. All the sun is in the sky. And I'm walking around. Här provar jag. Ja. Vad provar du då? Det är någon skotsk whiskydrink. Ja. Och du dricker drinkar? Ja. Är det för min skull? Ja. Så nu har dagen kommit. Mm. Nu ska vi hem. Hemresan börjar nu. Ja, hoppas att det kan så flyg. Ja, så kommer vi hem. Svensk tid, 9:00 kväll va? Ja, det blir väl... Men i våra kroppar så är den typ 3 på natten eller något. Ja. Mm.